God morgon Sverige! Välkomna till ett nytt avsnitt av Lyssna på vanlig svenska. Där ni får äran att lyssna på en babblare som mig själv. Det är måndag, som det oftast brukar vara när jag spelar in de här vloggavsnitten i bilen. Och det är, skulle jag vilja gissa och tro, den sista sommardagen på året. Nu tänker ni, sommar, men har du tittat ut? Hur ser det ut? Och ni kan säkert se i rutorna att det är grådassigt. Det skulle snarare vara en höstdag eller en sen vinterdag. När det är alltså det är dimmigt, dassigt väder brukar man säga. Dassigt, det är när det är helt dass. Det betyder egentligen toalett. Ett dass, ett utedass, utomhustoalett. Så det är dassigt väder, det är toalettväder. Vi vill bara spola ner vädret. Det är grått, inga färger alls. Men det ska bli finare om 1 timme ungefär. Är ni en sådan person som brukar titta på vädret varje morgon för att välja rätt kläder? Nej, det vet jag inte om ni är. Men jag är det i alla fall. Så jag har då tagit på mig lite kortärmad. För att man ska ju fira att det är sommarens sista dag. Min sambo Emma, hon har redan burit ut alla sina sommarkläder, barnens sommarkläder i förrådet och plockat fram sina höst- och vinterkläder. Och hon frågade mig, ska inte du också göra det? Nej, jag väntar. Så idag kommer de gå runt och svettas i sina vinterkläder och jag går runt i mina sommarkläder och mår som en kung. Det är tanken i alla fall. Skojar lite såklart, men vi ska börja prata om dagens första ämne och det är om mitt nya intresse. Mina aktier, ekonomi, spara pengar i aktier. Hur har det gått? Alla sitter på helspänn. Ni har inte kunnat sova på en hel vecka för att få reda på hur har det gått för Mikaels pengar. Har han gått plus eller har han gått minus? Förra veckan, eller vi började ju första veckan med att gå minus 900 kronor. Nästa vecka, eller förra veckan, då hade vi gått plus 900 kronor. Bara på en vecka. Och nu är jag uppe i plus oj, nu tryckte jag på någonting. Jag är plus 1200. Plus 1200, jag ska säga, men jag kan nästan 1200 om vi avrundar uppåt. Det blir det ju 1191 kronor. 1191 kronor. Sen ni där med mitt finger. Så på en vecka har det gått upp nästan 300 kronor till. Och för att visa hur mycket pengar har jag totalt. Jag har 22 000. Nu står det att det har gått minus här. Aj, vad tryck var det. Det har gått minus men i procent. Men jag vet inte hur de räknar för att det stämmer inte. Det är plus. Så jag har totalt 22 651 kronor. Så jag har väl satt in då 21 400 ungefär. Så det är plus 1200 kronor. Och för er som är intresserade av vilka aktier har jag köpt, så kan ni se en lista här. Det är Nvidia som jag har mest av, och sen har jag Meta, och sen har jag Investor B, och sen har jag Byggmax, och sen har jag Samhällsbyggnadsbo, Norden B, Investor A, Mekonomen, Atlas Copco
A och B. Det är mina. Ni kan pausa videon om ni vill se mina aktier här. Men jag är inte en specialist. Jag tar inte det är inga råd jag ger, utan jag bara delar med er. Det är när man investerar pengar, man kan förlora dem lika snabbt som det går upp, så kan det gå ner. Som jag visade första veckan. Jag satte in pengar, jag gick minus 900 kronor på en vecka. Tjoff! Så, men om ni är intresserade av att spara i aktier så har jag en länk till Avanza. Jag har ett samarbete med dem också. Om ni skulle öppna ett konto och köpa någon aktier, det går bra att sätta in 500 kronor eller 1000 kronor, så tjänar kanalen lite på det. Och det är väldigt kul. Man läser mycket om aktierna och så ser man varje dag om det går upp och går ner. Så, och då går vi vidare till vad har hänt i veckan. Och då förra avsnittet berättade jag att det skulle hända rätt så mycket förra veckan. Till exempel att min sambo Emma, hon åkte på en jobbresa till Linköping. Hon åkte på torsdag morgon och kom hem på fredag kväll. Så jag var en natt med barnen själv. Men jag fick faktiskt hjälp av Haleys mormor. För Haley, min äldsta dotter, hon sov över hos mormor. Och det gjorde det då mycket lättare för mig. Och sen ska jag erkänna också, jag erkänner, jag är ärlig här i denna vloggen. Det är så att min mamma sov över hos mig och hjälpte mig med Livli den natten. Från torsdag till fredag. För att jag skulle jobba också i fredags. Så det hade blivit svårt om jag inte hade kunnat få någon sömn. Jag ska avslöja till exempel vad finns i min bil här. Vad är typiskt småbarnsföräldrar? Vad har småbarnsföräldrar i sin bil? Och jag tror att 90% av alla småbarnsföräldrar, alltså föräldrar som har små barn, har nog en energidryck. Jag har många energidrycker. De är tomma nu alltså, men innan var jag väldigt så anti energidrycker, att det är inte bra för hälsan och man ska inte dricka det. Men nu dricker jag själv, på en vecka kanske jag dricker 4-5 energidrycker på en vecka. Dricker ni också energidrycker? Red Bull, Nocco, Celsius. Finns det några favoriter? Jag gillar Nocco. Det är ju koffein i dem, så man blir piggare. De har ganska goda smaker. Och det hjälper en att vara klar i huvudet, för att man är konstant trött. Som i natt. Kära lyssnare. I natt var en tuff natt. Vi gick och la oss kanske 22:30. Klockan 22:30 vaknar vi av att vår äldsta dotter Haley har kräkt ner hela sängen. Och då får vi ju tvätta henne, vi får byta lakan. Vi till och med, jag tog lakanen och jag kastade ut dem i trädgården. Alltså det luktar ju kräk. Ni vet, luktar ju inte så gott. Och när man själv ska städa efter någon som har kräkt, då är det nästan så att man själv vill kräkas. Men jag kastade ut lakanen i trädgården. Emma bestämde sig för att sova med Haley och jag tog hand om Livli. Och Livli, hon är ju 10 månader nu och hon har börjat få tänder och det var katastrofnatt. Hon vaknade säkert 12-13 gånger, skriker. Så det började 22:30 och sen med Haley. Och sen så Livli vaknade ungefär var 30:e minut och skrek.
Vi har en spjälsäng bredvid vår säng, men 3:30 i natt då fick jag ta upp henne i vår säng, men hon fortsatte skrika där och börja åla omkring och krypa omkring, och hon hade huvudet vid mina ben, och sen kom hon upp och och sen till sist så somnar hon, och då ligger hon på mig, och då ligger jag på rygg. Jag kan inte sova på rygg, och jag vet, rör jag mig nu, ja då vaknar hon. Så då ligger man så här helt stilla, kan inte sova med Livly på min axel här. Och så vet jag, det är trevligt. Så väldigt lite sömn i natt. Barn som har ont då, barn som har ont i magen, barn som har ont för att de får tänder. Vilket resulterar i dålig sömn. Men i alla fall, allt. Så ni förstår nu varför jag har många sådana i bilen, energidrycker. Men i alla fall, igår var en mycket trevlig dag. Dels så hade jag då lite egen tid. Det vill säga att jag var 12:00 ungefär så körde Emma med barnen till Lumma. För där var karuseller och där bor också barnens mormor. Så de var där. Jag åkte till Malmö och klippte mig. Jag vet inte. Tycker ni att det blev bra? Jag är lite så här skeptisk. Det är när man är lite så här, jag tror inte att det blev så bra. Det är skeptisk. Alltså shit, bara nu, jag pratade om barnkräk, eller hur? Att det luktar illa. Och nu när jag skulle gå till bilen, då tog jag de här lakanen som låg ute i trädgården och skulle slänga i soprummet, bland soporna. Och nu, jag vet inte, jag känner den här doften av kräk. Jag vet inte, jag kanske fick någonting på fingrarna. Jag måste tvätta fingrarna när vi kommer fram. I alla fall. Oj, vad jag babblar idag. I alla fall. Igår, jag körde och klippte mig. Och efter det, så när jag var på väg hem, så stannade jag och slog lite golfbollar på driving rangen. Driving range, det är en plats där man kan köpa kanske 40-50 golfbollar och sen står man och slår och tränar på golf. Jag vill ta grönt kort. Det betyder jag vill kunna spela golf på stora banor. Eftersom min systers familj spelar mycket golf och det är ett sätt för mig att umgås med min systers familj. Spela golf tillsammans, det är jättemysigt. Men det finns nog ingen sport som gör en så arg och där man kan tappa humöret så mycket som golf. Och jag har stått och slagit på de här driving rangen nu ganska många gånger senaste 2-3 veckorna för jag vill träna, och det har känts hyfsat bra. Hyfsat, det betyder ganska bra. Och igår så slår jag alla bollar snett. Alla bollar bara tjut. Och där står personer bredvid mig och det är nästan så att bollarna träffar dem. Och det är pinsamt. Det är pinigt. Det betyder ju att man tycker att man blir röd. Att man bara, nej. Tänk om jag träffar en annan person med en golfboll. Liksom. Kommer att stå i tidningen. SFI är anmäld för våld. Anmäld för att skjuta golfbollar på andra personer. Nej, jag skojar bara. Nej, det gick inte så bra. Men det var ändå härligt att slå lite golfbollar. Sen efter det så körde jag hem. Min syster kom och hämtade mig. För igår så tittade jag, min syster, min mamma, min pappa och min systerson på fotboll. Vi tittade på Malmö FF.
Och det var många år sedan jag tittade på en allsvensk match. Allsvenskan, det betyder högsta divisionen fotboll i Sverige. Det är de bästa lagen i Sverige. Malmö FF spelar i högsta divisionen och de leder högsta divisionen. De spelade mot BK Häcken igår och Häcken är ett lag från Göteborg. Och det var mycket trevligt. Jag ska se om jag kan hitta... Ja, här är några bilder. Här kan ni se jag och mamma och pappa igår. Sen är mamma och pappa och min systerson. Och här är vi alla med min syster, mamma och pappa. Så det var jättemysigt. Och vilken stämning, vilket tryck inne på stadion. Du sitter så nära fotbollsplanen. För innan, där finns olika fotbollsstadion. Alltså stadion, det är där man spelar fotboll. Och så sitter man och sen framför så är det någon löparbana och sen kommer fotbollsplanen. Så du sitter väldigt långt ifrån fotbollsplanen. Så du ser bara några spelare, du vet inte riktigt vad det är för spelare som har bollen. Och det tycker inte jag om. Då tittar jag hellre på matchen på TV, om jag ska vara ärlig. Men här i den nya stadion i Malmö, du sitter väldigt nära planen och det var fullt. Det var 20 000 personer som tittade på matchen igår. 20 000. Och ni vet, Malmö FFs färger, de är blå, himmelsblåa som himlen. Så inte mörkblåa utan ljusblått. Och alla hade Malmö FF-tröjor, nästan alla i publiken. 95%. Så det var liksom som hela stadion var ljusblå. Och de sjöng och skrek. Och Malmö vann med 4-0. Så det var en fantastisk fint väder, vacker sensommardag, kväll. Och min pappa var jättelycklig. Och jag är glad att vi kunde göra det tillsammans. Innan matchen så åt vi också köttbullar och potatismos på någon sån här buffé-restaurang som faktiskt låg inne på stadion. Alltså restaurangen låg inne på fotbollsstadion. Så det var perfekt. Min pappa har lite ont i benen och kan inte gå så långt. Så det var perfekt att vi kunde äta och sen bara gå direkt upp till våra platser. Mycket trevligt. Jag kan varmt rekommendera er om ni vill göra någonting med familjen. Om ni har barn. Gå och titta på en allsvensk match, fotbollsmatch. Man kan bara göra det en gång, tänker jag. Om ni inte tycker det är intressant sen, så jag tror en biljett kostar för vuxna 250 kronor ungefär, eller 200 kronor. Men det är en upplevelse som man kanske bara gör en gång. Det tycker jag nästan att man ska göra. Ja, så det var lite om min vecka. Och sen när det gäller jobbet så är det en ny vecka på jobbet. När det gäller grundläggande så börjar en ny modul nu. Och där kommer att komma några nya elever som jag ska träffa. I och för sig, första lektionen är på tisdagar. Så idag har jag ingen grundläggande. Men på tisdag imorgon kommer nya elever. Plus några gamla. Och vi ska börja med en modul som heter sammanfattningar. Alltså vi ska träna på att skriva sammanfattningar. Vilket jag tycker är väldigt kul modul. Jag gillar den. Och sen är det också grammatik med, jag tror det är substantiv och adjektiv som är grammatiken i den här modulen. Och på SFI så kommer vi fortsätta och introducera ett nytt kapitel i språkvägen C som heter, jag tror, Resan till Amerika, tror jag. Som handlar om, jag har faktiskt inte läst texten själv än, men jag tror den handlar om när många svenskar utvandrade till USA
i början av 1900-talet, slutet av 1800-talet. Visste ni att, alltså jag tror det, vi pratar om 15-20% av Sveriges befolkning som utvandrade till USA. Och jag vet att de flyttade till Minnesota. I Minnesota finns det många svenskättlingar i USA, alltså tillbaka farfars mormors morfar som var svenskar helt enkelt. Så det ska bli spännande och intressant att läsa den. Jag är framme på jobbet. Vloggen har pågått i över 20 minuter. Jag har babblat på. Jag hoppas ni har lärt er någonting. Jag hoppas att ni får en fin sista sommardag. Plocka inte in era sommarkläder än, utan vänta till imorgon. Ha det bra. Hej!